att det här går bra. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Albert. Happy birthday to you. Kan vi säga ja, man lever. Should we sing in Swedish as well? Why? Jag må han leva ut i 100 år. Jag visst ska han leva ut i 100 år. Bra. Och bra! Ja, i tillfället lever för aldrig, han lever. Hurra! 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 Vill du ha tackande? Vill du ha ett lejon? Det blir lite konstigt skuret nu. Här är sitt orangutang. I saw gorilla when I was young. Did you? Huh? When I was young. Oh! Vad fint! Hitto loco! Och hitta coola! Hitta coola byxor! What about this? Vi tar bort den där. Titta här då! Och hitta... Filma ju.